Ja, där kommer vi tillbaka till min kanal, eller vår kanal, min och Kaspers. Idag är det dock bara jag här. Vi spelar in för att Kasper är sin pappa. Denna videon är i samarbete med gorillasports.se, som jag självklart kommer att länka i beskrivningen. I förmiddags fick jag en jättestor leverans från dem, eller jättestor. Jag tycker de är jättestor och välbehövlig, eftersom jag håller på med min fortsatta viktresa. Du som följer mig har säkert koll på att jag har gjort en gastric bypass 2013. Gick ner sammanlagt 60 kilo från 120 och neråt. Det senaste året så har jag gått upp 15 kilo, mellan 15 och 20 kilo. Som jag nu försöker gå ner. Eller jag ska gå ner. Jag började få... Oj då. Fortsätter vi. Jag började för 4 veckor sedan ungefär med powerwalks, squats och ändra min kost. Jag tycker det går jättebra. Jag väger inte mig dock, utan jag känner av mina kläder helt enkelt. Och jag ser ju det i spegeln. Så det är min fortsatta viktresa som jag håller på med just nu. Och då passar ju detta jättebra, detta samarbetet. Samt att jag försöker få Kasper att röra på sig lite mer, och därför är också detta samarbetet jättebra för honom. Så nu kör vi! Tänkte jag först ska visa detta träningssättet. Topp, byxor, jättesköna. Känns inte som att när man har någonting på sig. Toppen är i storlek S, byxorna är i storlek M. Jag har ett set från dem sedan innan som jag tänkte jag ska visa. Här är toppen. Den är dock i storlek M. Och jag tyckte den blev lite för stor över bysten, så därför tog jag storlek S denna gången. Och byxorna, exakt samma material. Riktigt sköna. Med blommor, löv. Och dessa är liksom marmor liknande. Riktigt skönt, riktigt skönt. Byxorna, dessa byxorna är också storlek M, precis. Precis som dessa. Jag älskar att de går högt upp. Jag älskar det, verkligen. Sen så tycker jag vi går in på det Kasper har fått. Han har också fått kläder som jag tänkte jag ska visa. Han har själv fått välja. Och jag tycker det är så kul att han är så motiverad. Då ska vi se här. En hoodie. Riktigt snygg. Självklart kommer det bilder när Kasper har på sig. Den är i storlek L. Och den kommer vara lite för stor för honom. Ser jag nu, men det gör absolut ingenting. Den är i kakigrön. Självklart med Gorilla Sports emblem, eller vad man säger. Tryck! Så ser den ut. Jättesnygg. Självklart kommer jag länka alla produkter i beskrivningen, så du missar ingenting. Sen så har vi ett par byxor. Också till Kasper såklart. Där har vi ett. Det är inte lätt när man har på botten. Jag längtar tills han kommer hit och får testa det. Dessa är i grå. Han fick självklart bestämma. Dessa är också i storlek M. Nej, inte M. L menar jag ju såklart. Med Gorilla Sports. Tryck. Riktigt snygga. Självklart kommer ni få se allting. Oj. Kommer du få se allting på. Så fort Kasper kommer hit. Han är som sagt hos sin pappa. Ja, vad ska vi ta nu? Nu så tänkte jag att vi ska ta ett litet paket. Eller litet. Det är väldigt, väldigt tungt kan jag säga. Med handlar. Perfekt. Denna är på, oj, ett kilo. Och så har vi så. 2 kilo. De är rätt så tunga. 3 kilo.
kan vara 1 kilo på den här mannen. Sammanlagt 12 kilo handklar. Perfekt för mig som absolut inte har några armhålsklar överhuvudtaget. Så nu jävlar, nu blir det träning. Då ska vi se här. Som sa är det folk. Kommer hon i klump igen. 2 shakers. Som jag kommer att lotta ut. Tänkte jag så här, tävla ut på min Instagram. Som är jennifermarie.se. Självklart. Länk nere. Sen så. Det jag gillar bäst. Som jag måste komma igång med. Det är yoga. Meditation. Pilates. Finns det bättre träning? Nej. Jag har hört att det inte finns det. Så jag valde ett stort yogasätt. Tyvärr hade de bara färgen rosa. Jag hade jättegärna velat ha en blå. Men man kan inte få allt man vill. Så här har vi en rosa. Den här mattan har jag att kunna ha hur länge som helst. Ni ser. Jättebra när man ska göra sit-ups. Armhävningar. Plankan. När man tränar hemma. För att det gör jätteont att ligga på golvet. Sen så. Har jag fått. Oj, jag ska bara ta skräpet. Foam roller. Jag vet inte riktigt vad man använder allting till än. Men det kommer jag ta reda på. Detta är en foam roller rättare sagt. Kan tänka att man ska rulla över eller något. Och här har vi yogablock. Har ingen aning heller där vad jag använder det till. Men som sagt, det skulle bli jättekul. Och få prova mig fram. Självklart. My Gorilla Sports tryck. Jag har fått ett yoga-ljud som det heter. Vet inte riktigt heller hur man använder detta. Men det kommer jag ju självklart lära mig med tiden. Sist men inte minst. Så har jag fått en yoga-boll. Hur underbart. Det är också en sak jag vill ha jättelänge. Riktigt länge. Oj. Jag bara tappar jag grejer. Som sagt klumpigast i kommunen. Åh, den är rätt stor också. Flygblanda. Den verkar vara jättestor. Jag kommer att ha den. Ja, den kommer att bli rätt stor när jag får ut den. Underbart. Och så självklart. En pump till den. Ja. En pump. Perfekt. Det ska bli jättekul att få prova allt det här. Har du några tips på vad jag kan lära mig mer om yoga, pilates, meditation. Får du jättegärna kommentera nedanför. Prenumerera. Gilla. Och sen så återkommer vi. Ja. När ni minst anar det. Tack för att du tittade. Alla länkar. Där nere. Ha det bra.